Välkommen allesammans till dagens video. Vi kommer att förklara lite vad som händer här nu då. Och det är ju följande att idag så är det januari transfers på gång. Och det är så här va, att jag håller på att kolla lite genom våra kommentarer under säsongen för vad lite vad vi ska titta på för att värva. Vi har ju en kommentar på att köpa Pappa Diouf bland annat. Och vi får se hur lång den här videon blir ifall vi kör hela övergångsfönstret på en och samma dag. Eller om... Det där är faktiskt väldigt intressant. För hans kontrakt går ut om 6 månader. Så det skulle vi kunna kolla på. Kristoff, förlåt att jag är lite så här, vad ska man säga, inte så aktiv just nu, men jag håller på att kolla som så här. Kristoffer Mameng, här har vi en intressant spelare. Det där gillar vi att se, 17 år igen. Då tänker jag nästan gå och kolla om man kan värva James Garner från Manchester United också. Den är väldigt intressant. Kolla lite vad man kan låna där någonstans omkring. Och även Jason Greenwood. Förstår om vi kunde få in dem då. Sa jag Jason på riktigt. Herregud, lägg ner karriären. Lägg ner karriären, Maximilian. Mason Greenwood, center forward. Så, ja men jag tror vi börjar där någonstans. Vi kommer försöka få in dem här i truppen. Vi vet ju alltid om hur det brukar gå för oss när jag ska värva spelare. Det brukar ju sluta... Vänta, va? Tog inte jag Mason Greenwood? Eller vadå? Vi testar om där en gång. Så där, nu har vi det. Nu kommer vi titta. Mason Greenwood, Mamengi, Garner. Vi börjar med de två grabbarna från Manchester. Ja, men titta här nu. Hopp. Greenwood, eller vad säger jag? Garner. Ja, det var ju tråkigt. Mamengi då. Vänta, va? Vad händer nu? Hallå, jag tror... Nej. Det är ju rena skandalen. Oj, okej. Mamengi verkar ha blivit köpt. Utan att jag egentligen riktigt tryckte på att köpa Mamengi. Men vi har en bra budget. Så Mamengi kommer att bli... Han kommer att bli köpt. Han kommer att bli köpt. Media ligger redan ute. Ugru inne på internet. Råkar dubbelklicka. Och nu har han värvat någon kille som han såg på YouTube. Mamengi är klar. Mamengi's in. Det här är det sjukaste jag varit med om. Mamengi bara liksom glider in. Och nej, jag vet inte vad jag ska säga. Det är helt sjukt. Det är ju en topp. Det är en toppvärvning. Här håller vi på att värva gratis. Eller ja, förutom lönebudgeten. 3 år på Diouf, ny striker. Han är roterande. Oj, ja, okej då. Ja, 1 år, det är bra. Han känner att han har snackat lite om att han ska skapa eget företag i Diouf då, liksom att han kanske vi kör 1 år, sen kanske han lägger ner fotbollen då och sen, ja, ni vet, gå vidare. Ugru är ju en... Nej men... Skit i 10 lax, det fattar du själv. Du kan... Men lugn nu. Vad är det som händer? Du kan få 5 lax. Det låter rimligt. Det är bra! Det är bra! Det är bra! Det är ju... Värvningarna går, de bara flyter på va? Det flyter på. Vi ska titta igenom lite. Jag kommer tillbaka. Aj, ni kan knappt, ni kan inte ens, jag kan inte ens förklara vad som händer. Hammarby IF håller på att värva Koke från Atletico Madrid. Och det är ju helt sjukt alltså. Det är ju helt sjukt det här. Vi kommer behöva göra lite motbud bara. Lite motbud. Redigera kontraktbonus.
Nej men gud. Men hörni. Vi vill liksom kunna ha att din lön är det vi har kvar. Kan vi... Vänta, okej, vi måste kolla nu. Vänta, redigera bonus. Bonus, bonus, bonus. Belopp. Mål 20. Men han kommer inte göra 20 mål. Han kommer inte göra 20 mål, det är lugnt. Det där kan vi godkänna, hallå. Så här va. Nej men gud, vad är det som händer? Jag förstår inte någonting. Så bra, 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 bra. Kan vi få upp den här lite? Okej, nice. Bra, fortsätt så här. Kontrakt, bonus. Ja, ja, det är lugnt, det är lugnt. Bayern kan där, det är lugnt. 64, det där, kom igen nu. Kom igen nu. Gå inte härifrån. Snälla, du får ju 4 miljoner om du gör 20 kassar, Koke. 64 000, du kan ju köpa en Porsche när du vill. Va? Det är det sjukaste jag har rott i hamn i hela mitt liv. Han har värvat Koke från Atletico Madrid. Hallå? Kan ni säga att det där är normalt? Säg inte att det är normalt. Säg inte så, men vadå, om Ronaldo hade varit free of contract. Jag värvar med mitt karriärläge med Derby County liksom. Risk att förlora 7 spelare. Oj, det kanske borde lära. Men vänta här nu. Det är lite, det är inte riktigt rätt timing för dig just nu, för vi har, jag tror jag har använt hela våran valuta här. Åh, herregud, det här är inte sant. Vilka är det jag kan, hur jag ser det här, vilka är det vi pratar om? Förlåt. Jag måste gå igenom det här, kommer snart tillbaka. Hammarby IF, säsongen, alltså nästa säsong, kommer nog vara det sjukaste någonsin. Det här är inte sant, det här är helt sjukt, det här är helt sjukt. Gott folk, vi har värvat Koke och Brahimi. Jag, men alltså... Hörni, det här är helt, det här händer inte. Vi har värvat Casillas också nu. Vi har värvat Iker Casillas här nu också. Det här är det bästa övergångsfönstret jag någonsin har skapat. Det kanske inte är det bästa ni har sett, men för mig är det, alltså det är fascinerande vad man kan göra på det här karriärläget. Och det är ju fruktansvärt roligt. Det är helt enkelt här jag kommer sluta, avsluta dagens episod. Jag hoppas ni har tyckt om den. Vi är bara 5 dagar in i januari-fönstret. Jag kommer att kanske försöka sälja någon, få in lite mer spelarlöner så att säga. Så vi kanske kan göra något mer kap, vad vet jag. Gott folk. Jag hoppas ni har tyckt om den här episoden. Kommentera vad ni tyckte, för det här är ju briljans på högsta nivå. Så syns vi helt enkelt till nästa episode. Det här är MXR Productions. Hoppas ni gillar vad ni ser. Så, och vi hörs sen. Ciao.